Today is the day where we hold the Kyrgyzstan's first Korean festival. And yeah, we have lots of performances and activities here. It's nothing special in Korea. It's just, today we decided to hold something special for our friends in Kyrgyzstan. امرو یکم فستیوالی کوریا لکردستان که من زور خوشحالم وک خوب بخشیک بجدارم لم فستیوال وکو رایتینگ هاتانویسر که نه اکسان دنیستم ل كعزكم بكورينا بنسرته و زیاتر منی دل خوش کرد. Jantelagen innopererar riktigt välbakad, rejäl kanelbulle. Den har grädde i med allt som går. Finns det något sådär som du kan avslöja så bestämt? Jag heter Ulla Karlström och är redaktionschef på tidningen Automat. På scenen här i vårt område på Automat så ska vi då få träffa Johan Backeus som är Årets kock 2017. Han kommer presentera delar ur sin vinnarmeny och vi kommer också få möta Andreas Stenberg som är VD för Årets kock. Det är nyttiga grejer, couscous och bönor och grejer som liksom får fram sminken och det är en som håller på så enligt såklart. Den inspelningen är så lustfylld. Äter x antal kilo som vi uppväxt. Johan Östling heter jag och jag är här på mässan idag för att prata lite om Hela Sverige bakar och om min skådespelarkarriär i bland annat Ack Värmland och min helt nya barnbok som jag har gjort med bakning som tema. Jag vet inte om jag ska baka så mycket idag men ska prata bakning, lite så här tips och lite favoriter och hur man gör och vad det finns för historia i min familj med bakning och kakor och tårtor och allt vad det är. Men det måste vara så att den kan ha möjlighet att anlägga en syn. Här nere syns inte så att du kan prata ner i blom. Det ska vara som en... Men där kan den se... Så att det gör jag gärna en gång till för det var så mycket episoder och bråk. واجی میشن مبخونه ام سال دوستی عرض توزیع کن دینود بین و جهوی خاصه بس یزستانی حتی هیواسی تقریبا نوید بین اگلیه بالندو حتی هیوا 5 نوید بید شلخاجرات کنود تقسیما ویری و بین افراس نف ریکونیو من تقین ما کیستانت خوش ویرید هی بس پاویگا وجو عزی نخوش بوش با طایره و امزید دین نوه اگه و جهوا بس یزستانی بخواه کدام پید ویگالایت شد بینو کی درمانتوان خورنوان گالایت شدتون هنگی وینا نوچین مثلا میتلپین مدو و هم یهی حتی ویگا ویج گالا که هنگی وینا و جهداشم مدا کیلو اج نفر تجارنینن اوی که دویجی هنگی وین ایران مشاتت یه شکل ارزانه اویجی کوریکاری خول سر کرده